Välkomna till Sverige, landet som våra politiker gjort till ett massivt skämt på väldigt många sätt faktiskt. Men just idag så tänkte jag prata lite om assistansfusk. Det har ni säkert har talat om. Det har ju i omgångar skrivits om just detta problem. Hur människor som kommer till vårt land utnyttjar vårt svenska givmilda system. Nu senast. Så har en massiv härva kommit fram till ytan och det rör sig om en hel familj och hela 20 miljoner kronor. Ofattbara summor och ett ofattbart utnyttjande av vårt system. Och vid husransaken så hittades en sedelbuntar med pengar. Helt. Otroliga summor, de bara lever loppan på skattebetalarnas pengar. Men den här familjen med ursprung i arabvärlden kom hit för drygt 20 år sedan. Och det verkar inte ha drygt länge innan fusket sattes igång. Pappan i familjen skulle ha simulerat ett handikapp och på så sätt fått ut miljoner i bidrag. Miljoner. Hur han lyckades med detta undrar man ju då. Jo, han fick hjälp av en korrupt läkare som intygade att pappan var i behov av personlig assistans. Och han ska även ha varit helt rörelsehindrad. Men, ja. Finns ju bilder när han går runt med kryckor. Vad hände sen? Jo, hans fem barn Hans fru och två systrar startade ett assistansbolag och anställde sig själva. gösses. Här började alltså resan för familjen som lurade till sig 20 miljoner kronor under en tioårsperiod. Man misstänker att bidragsbrotten pågått i närmare 20 år, men dessa brott är nu preskriberade. Ersättningen började betalas ut under 2001 och det rör sig om totalt och närmare 40 miljoner av skattebetalarnas pengar som denna enda invandrarfamilj lyckats lura till sig. 20 år och ingen har lyckats lyfta på ögonbrynen. Det är så ofattbart att det är sjukt Förstår vilken ofattbar respektlöshet mot alla de som jobbar och bidrar till vår gemensamma välfärdssystem i Sverige med sina skattepengar och sen så sker. Kommer familjer som dessa och beter sig så här. Men pappan ska utifrån intyget ha haft behov av hjälp dygnet runt och han ska inte ha kunnat lyfta sina armar. fast han kan lyfta sitt barnbarn. Det här blir bara bättre och bättre. Och här exempelvis så sitter han i en bil och, och vänta lite. Det blir bara bättre. En bil han ska ha köpt för att sedan anmäla den som stulen. Trots att den inte alls har blivit stulen. Då bilden är taget. Långt efter. Att den skulle varit stulen. Lite mångsysslare vad gäller brottslighet den där farbrorn. Men han ska också flera gånger ha rest i Jordanien och varit där under långa perioder och då utan sina assistenter. Riktig tillgång för vårt samhälle det här alltså. Tack för att ni valde Sverige som Reinfeldt skulle ha sagt. Men nu så står de alltså åtalade för bara en del av dessa brott. Detta eftersom många av dem som jag tidigare nämnde är preskriberade. Och det bästa utav allt, vänta lite, det bästa utav allt är, eller egentligen det sämsta utav allt, är att de inte kan utvisas eftersom de fått svenskt medborgarskap. Så det är väl lite läge att rikta ett tack till våra styrande politiker som låtit en invandrarfamilj lura till sig 40 miljoner av skattebetalarnas pengar som nu inte kan utvisas. Tack!